Barry Marshalls och Robin Warrens upptäckt att magsår orsakas av en bakterieinfektion var därför fullständigt revolutionerande och möttes initialt med stor skepsis. Robin Warren i sin yrkesroll som klinisk patolog observerar spiralformade bakterier i vävnadsprov från magsäcken hos många patienter som genomgått gastroskopi. Dessa bakterier förekommer i riklig mängd, intimt associerade med magsäckens epitel, skyddade från den farliga saltsyran av ett tjockt muteslager. Warren ser att den underliggande slemhinnan alltid uppvisar tecken på inflammation och föreslår därför att den spiralformade bakterien orsakar gastrit. Barry Marshall blir intresserad av Warrens fynd och bestämmer sig för att odla fram bakterien. Man gör många fruktlösa försök. Under påsken 1982 glöms odlingsplattorna kvar i inkubatorn, och när man efter helgen inspekterar dem finner man talrika kolonier bestående av samma bakterier som Warren observerat under sitt mikroskop. Det står snart klart att man isolerat en helt ny bakterieart som så småningom fick namnet Helicobacter pylori. Marshall och Warren gör nu en stor klinisk studie som visar att Helicobacter pylori återfinns i magsäcken hos flertalet patienter med sår såväl i tolvfingertarm som i magsäck, och att bakterien alltid är associerad med inflammation i slemhinnan. För att bevisa att en bakterie man isolerat orsakar sjukdom försöker Marshall uppfylla Kochs fjärde postulat, som innebär att ett isolerat smittämne måste kunna ge upphov till samma sjukdom i ett försöksdjur som i människan. I frånvaro av en fungerande djurmodell bestämmer sig Marshall att dricka en bakteriekultur med Helicobacter och drabbas av en svår inflammation i magsäcken. Innan sambandet mellan Helicobacterinfektion och magsår blivit klarlagd var sjukdomen ofta kronisk med frekventa återfall. Marshall och Warren är bland de första att visa att magsårspatienter kan botas för gott om Helicobacter elimineras från magsäcken med hjälp av antibiotika. Idag vet vi att huvuddelen av alla magsår orsakas av Helicobacterinfektion. En kronisk infektion som engagerar hela magsäcken ökar också risken för magcancer, den näst vanligaste av alla cancerformer i världen. Man smittas under de tidiga barnaåren och bär sedan infektionen under hela livet. Hälften av mänskligheten är infekterad, men lyckligtvis får de flesta inga symptom av infektionen. Helicobacter pylori har endast människans magsäck som hemvist. Ur både bakteriens och människans synvinkel är magsårssjukdom, cancer och död att betrakta som ett misslyckande i en annars lång och relativt harmonisk relation. Barry Marshall and Robin Warren. Against prevailing dogmas, you discovered that one of the most common and important diseases of mankind, peptic ulcer disease, is caused by bacterial infection of the stomach. Your discovery has meant that this chronic and disabling condition now can be permanently cured by antibiotics to the benefit of millions of patients. Your pioneering work has also stimulated research all around the world to better understand the link between chronic infections and diseases such as cancer. On behalf of the Nobel Assembly at Karolinska Institutet, I wish to convey to you our warmest congratulations, and I now ask you to step forward to receive the Nobel Prize from the hands of His Majesty the King. Barry Marshall från Australien, som alltså själv utsatte sig för ett experiment. Mm.
Ett experiment som ju gjorde honom sjuk och som hans fru satte stopp för så småningom. Och så Robin Warren, även han från Australien, patolog till yrket. Och så nu ännu ett musikstycke, Anche io disposio ur Nebuchadnezzar av Giuseppe Verdi. Även jag vill öppna mitt hjärta för lyckan, lyder översättningen. Dags nu för akademiledamoten Per Westberg att presentera Nobelpriset i litteratur som ju den frånvarande och sjuke Harold Pinter fått.
Eders majestäter, eders kungliga högheter, ärade Nobelpristagare, mina damer och herrar. Harold Pinter är det engelska dramats förnyare under 1900-talet. Pinteresque är ett adjektiv i Oxford Dictionary. Likt Kafka, Proust och Graham Greene har han kartlagt ett territorium, ett Pinterland med distinkt topografi. Med 29 pjäser och ett hundratal som han själv regisserat eller uppträtt i har han gjort teaterrummet till sitt hemland. Hans personer förskansar sig i oförutsägbara dialoger. Det kokar och svider mellan raderna av ouppklarade hot. Det vi hör är tecken för allt vi inte hör. Avgrunden under småpratet, oviljan att kommunicera annat än skenbart, behovet att härska och vilseleda, den kvävande förnimmelsen av olyckor som bultar under vardagsytan, den nervösa aningen om att en förfärlig berättelse har censurerats. Det är detta som vibrerar genom Pinters dramatik. Hans rollfigurer är utlämnade åt sig själva på livets ytterkant. De är samtidigt fångna i klassgränsernas, frasernas, de förstelnade vanornas limbo. Deras identitet, bakgrund och historia är svävande. Det finns skilda versioner beroende på vem som minns. De hör sällan på varann, men det är just deras mentala dövhet som får oss att lyssna. För det finns inte ett ord som kan passera oförmärkt. Inte en minut då vi kan slappna av. Lufttrycket skiftar medan hemligheter vecklas ut och förändrar maktfördelningen. Minnena, de påhittade, manipulerade eller verkliga, går som en het underström genom Pinters dramer. Vi modellerar det förgångna som svar på nuets krav och för att forma vår framtid. När de slutna rummen öppnas mot det internationella samhället omdefinierar Pinter den romantiska kärleken till en uthålligare kärlek som inbegriper vänskapen och kravet på att i handling verka för rättvisa. I Mountain Language tar kärleken form av en villkorslös generositet som saknas i hans tidigare verk. För att överleva måste vi utföra goda handlingar och engagera oss för de förslavade i terrorns och våldsspiralernas tid. Det brukar heta att Pinters politiska engagemang kom sent. Men själv beskriver han även den första perioden, The Dumb Waiter, The Birthday Party, The Hot House, som politisk. I dessa hotets komedier är språket ett vapen för aggression, undanflykt, tortyr. De tidiga verken kan ses som metaforer för auktoritära ingrepp på flera nivåer. Statsmakt, familjemakt, religiös makt, som alla underminerar individens kritiska frågor. Pinter blottlägger orsaken till lusten att krossa andras identitet och rädslan som förklär sig till våld mot de som står utanför partiet, klubben, nationen. Hos Pinter finns inga vinnare och förlorare. I maktspelet mellan karaktärerna vet vi sällan vem som har övertaget. De byter plats och växer och sjunker med repliker som sällan tycks uttänkta på förhand. De har sidor som inte uppfattas med blotta ögat. Mångtydighetens ultravioletta strålar frilägger dem. De trävar sig fram mellan osynliga väggar och skiktas i olika verklighetslager. När de försvarar sig mot andras intrång spärrar de in sig själva i rum
som imminerade likt en främmande terräng. Det konventionellt realistiska dramat har Pinter perforerat med den tigandets mystik, och dess övertydliga figurer har han försett med så många reservutgångar att vi kan vistas bland dem och se dem åldras och vittra sönder som vi själva. Offentlighetens solida och ogenomträngliga människor bryter samman i ödesdigert sludder. De sänder budskap som aldrig tycks nå fram, och ändå lämnar vi salongen mindre rättfärdiga än då vi trädde in. För systematikerna är världen till för att ordnas. För Harold Pinter är den till för att brytas upp. Då får det goda och medmänskliga en chans att sippra ut genom de invanda reflexernas byråkratiska galler. I en skoningslös analys av det totalitära lyfter han fram de enstaka människornas smärta. Sidorepliker stinger, småord fräter. Det halvt sagda blir dräpande. Det outsagda förebådar en katastrof. Skräddarsonen Pinter klipper i språket och låter handlingen uppstå ur personernas röster och rytmer. Därför finns ingen given intrig. Vi frågar inte vad ska hända sen, utan vad händer nu? Orden är maktinstrument. Man upprepar ord tills de framstår som sanning. I en överinformerad tid lösgör Pinter orden från att avbilda verkligheten och gör dem till själva verkligheten. Poetisk ibland, förtryckande oftare. Till slut är det bara genom språket som vi kan sudda ut vårt öde och skapa det på nytt. Dear Harold Pinter, in its choice of a Nobel laureate, the Swedish Academy recognizes only the creative power of a single individual, regardless of nation, sex, and literary genre. This needs emphasizing. However British you may appear in the eyes of many, your international and interhuman impact in the field of drama has been uniquely strong and inspiring for half a century. If someone thinks your prize is late in coming, we may reply that at any given moment, somewhere in the world, your plays are reinterpreted by new generations of directors and actors. In your works, seductively accessible and frighteningly mysterious, the curtain rises on dense life landscapes and harrowing confinement. In poetic images, you illuminate an existence where fantasy and the nightmare of reality clash. In the regrettable absence of this year's Nobel laureate in literature, I request his publisher, Mr. Stephen Page, to come forward and receive Mr. Pinter's prize from the hands of His Majesty the King. Förläggaren Stephen Page, alltså Harold Pinters förläggare, får ta emot utmärkelsen här eftersom Pinter av hälsoskäl inte kan närvara. Och innan det sista priset, ekonomipriset, delas ut så blir det musik av Joseph Haydn under ledning av dirigenten Giordano Belincanti.
Dags nu för sista presentationen för idag. Det gäller Sveriges Riksbanks pris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne. Talare är professor Jörgen Weibull. Ers majestäter, kungliga högheter, ärade pristagare, mina damer och herrar. Krig och andra konflikter har sedan urminnes tider plågat mänskligheten, ofta med stort lidande och omfattande materiella förluster. Dock lever många samhällen i välstånd grundat på samarbete och fredlig tävlan. Varför lyckas vissa grupper, organisationer och länder finna former för fredlig samverkan medan andra plågas av konflikter? Robert Aumann och Thomas Schelling närmade sig denna urgamla fråga i skuggan av det kalla krigets kärnvapenhot, då förståelse av konflikt och samarbete framstod som livsavgörande. Det kom visserligen från olika håll. Aumann från matematiken och Schelling från nationalekonomin. Men de hade en gemensam vision, nämligen att spelteorin skulle kunna i grunden förändra analysen av mänsklig interaktion. Vad är då spelteori? Spelteorin handlar om strategiska interaktioner. Det kan gälla inom och mellan familjer, lokalsamhällen, företag, organisationer eller hela länder. Vanligen kan ingen enskild part eller spelare helt bestämma utfallet, utan resultatet av interaktionen beror på allas handlande. Vad som är det bästa draget för en spelare beror, liksom i schack eller bridge, på det drag de andra spelarna har gjort och kommer att göra i framtiden. Var och en av spelarna agerar därför på information och förväntningar om de andras agerande. Men de andras agerande beror i sin tur på deras information och förväntningar om dina drag. Så alla aktörers handlande, information och förväntningar är sammanflätade i ett komplext och fascinerande mönster. Att analysera strategiska interaktioner med hänsyn till denna komplexitet är vad spelteorin handlar om. Årets båda pristagare har gett oss nya insikter om de dynamiska aspekterna av konflikt och samarbete. Thomas Schelling visade hur en part i en intressekonflikt ofta kan stärka sin position genom att begränsa eller försämra sina egna handlingsalternativ, att bränna sina skepp. Han visade även att förmågan att slå tillbaka kan vara viktigare än förmågan att försvara sig. Liksom att slumpmässig och gradvis vedergällning kan vara både mer trovärdig och mindre kostsam än omedelbar och kraftig vedergällning. Dessa insikter har visat sig synnerligen relevanta för att lösa konflikter och undvika krig. Det har även lett fram till nya insikter och analyser inom nationalekonomin, framförallt gällande konkurrensförhållanden på marknader. Till exempel har man kunnat visa hur ett företag som strategiskt investerar i stora och dyra anläggningar, trots de ökade produktionskostnaderna, kan höja sin vinst genom att minska trycket från konkurrerande företag. Robert Aumann lade grunden för den spelteoretiska analysen av långsiktiga relationer. I många fall äger ju interaktioner inte rum endast en gång, utan vid upprepade tillfällen under en lång och ofta obestämd tidshorisont. Det kan till exempel gälla konkurrerande företag som dagligen sätter priser och fattar produktionsbeslut. Aumanns analys av upprepade spel visar hur upprepning kan möjliggöra samarbete även mellan parter med stark intressekonflikt. Teorin för upprepade spel, som växer och ger nya frukter än idag, har även hjälpt oss förstå mer precis vilka förhållanden som underlättar samarbete och förhindrar konflikt. Hur beror till exempel möjligheterna för vård av gemensamma naturresurser i lokalsamhällen på antalet individer och hur täta deras kontakter är? Samarbete har i detta fall positiva effekter. Så är emellertid inte alltid fallet. Företag på en marknad kan lättare upprätthålla en hög gemensam prisnivå om de är få, interagerar ofta och är långsiktiga i sin strävan efter vinst. Visserligen kan sådant samarbete gynna företagen i fråga, men det missgynnar vanligen en tredje part
konsumenterna, för vilka konflikt mellan företagen i form av priskonkurrens är bättre. Robert Aumann och Thomas Schelling har varit avgörande för spelteorins utveckling och dess tillämpning inom samhällsvetenskaperna. När dagens forskare, vare sig de är ekonomer, statsvetare eller sociologer, analyserar frågor om konflikt och samarbete står de nästan utan undantag på dessa två forskares axlar. Dear Dr. Aumann, dear Dr. Schelling, thanks to your work, game theory has become the dominant tool for analyzing the age-old question why some groups, organizations and countries succeed in fostering cooperation while others suffer from conflict. Dr. Aumann, you were the first to conduct a full-fledged and formal analysis of long-run relationships, so-called repeated games. The theory of repeated games has enhanced our understanding of cooperation between parties with conflicting interests. It has helped explain economic conflicts such as price wars and trade wars, as well as why some communities are more successful than others in managing common pool resources such as grasslands or irrigation systems. Dr. Schelling, you were the first to demonstrate the strategic importance of commitment and the difficulties associated with strategic coordination. These insights have proven to be of great relevance for conflict resolution and the avoidance of war. Your work has also prompted new developments in formal game theory and accelerated the use of game theory throughout the social sciences. It is an honor and a privilege to convey to you, on behalf of the Royal Swedish Academy of Sciences, our warmest congratulations. I now ask you to receive your prize from His Majesty the King. Robert Aumann från Israel, nygift och med erfarenhet av konflikter på nära håll. Först flykt från Hitler-Tyskland och sen en son som dödades i kriget i Libanon för 23 år sedan. Aumann som ska hålla tal i stadshuset ikväll under banketten. Han kanske kommer att tala om fred. Han liknade nyligen fred vid en svår åtkomlig kvinna, åtrådd men nästan omöjlig att blidka. Och så Thomas Schelling, hans kollega från USA, 84 år och äldst här bland Nobelpristagarna idag. Även han med erfarenhet av konflikter, han anlitades bland annat av sitt hemland under kalla kriget. Schelling och Aumann har arbetat parallellt utan att direkt samarbeta. Och nu är det dags för nationalsången.
Du gamla, du fria, Sveriges nationalsång. Och nu ska kungafamiljen lämna konserthuset medan orkestern spelar Drottningen av Saba festmarsch av Hugo Alfvén. Och medan den spelas ska jag ta mig till scenen där Nobelpristagarnas familjemedlemmar och andra får mingla och gratulera. Stanna kvar en stund, vi ska försöka få några kommentarer. Ja, då står jag här med akademiledamoten Per Westberg för andra året i rad som litteraturpristagare. Inte närvarande här i Stockholms konserthus. Vad säger du? Ja, jag tycker det är väldigt sorgligt. Vad ska man säga annat än att vi kan inte ta detta i beräkningen. Det var oväntat i båda fallen. Det ena Jelineks fall att hon led av sådan social fobi och i Pinters fall att han just fick en attack av mycket elakartad virus i svalget och med nedsatt immunförsvar efter en canceroperation för flera år sedan, så rådde läkarna honom att stanna hemma. Jag förstår att det inte går att förutse. Har du haft kontakt med Harold Pinter? Hur mår han? Ja, han höll ju sin Nobelföreläsning från sjukbädden som vi såg, och därefter tror jag att han bröt samman av ansträngningen och togs på intensivvård. Men vi har just haft en rapport för någon par timmar sedan att han mår bättre, men han är kvar på sjukhuset och förhoppningsvis har han sett det här mer eller mindre. Ja, det här talet är ju verkligen omnämnt, och det var ju ett oerhört starkt politiskt tal där han gick till angrepp mot både USAs president och hans utrikespolitik och det egna landets premiärminister Tony Blair. Vad tycker du om det talet han höll? Jag tycker det var ett oerhört starkt tal, därför att man måste se det mot den bakgrund som jag själv känner via International Pen. Han var lika stark när det gällde att försvara Havel i Tjeckoslovakien mot sovjetförtrycket. Han har gjort stora insatser i mänskliga rättigheter i väldigt lång tid. Och han tycker att USAs förbrytelser, inte i Europa där USA räddade oss från nazismen och mycket annat, utan på sin egen bakgård i tredje världen, inte har uppmärksammats tillräckligt. Men under det ligger ju hans starka krav på sanning och rättvisa. Och att han tycker att politiker ofta nog döljer och gömmer sig bakom lögner för att få behålla makten. Nu vet jag ju att det här med nomineringarna är hemliga, men eftersom du höll talet här i eftermiddag, var det så att du låg bakom nomineringen av Pinter? Nej, jag kan ju aldrig svara på sånt här, utan Nobelkommittén tar ju fram fem namn som vi anser vara av lika värde, alla värdiga ett Nobelpris. Jag hade hoppats att du skulle försäga det lite. Ja, nej, då blir man utkastad i bästa fall. Det ska vi väl inte riskera.
Ja, vad tror du nästa år då? Får vi se en kvinna? Inte heller det kan jag säga någonting om. Men vi har ögonen öppna, det kan jag försäkra, för alla sorters goda författare av alla de slag. Tack Per Westberg, jag önskar dig en fortsatt trevlig kväll. Tack. Och nu ska jag försöka få bredvid mig en av kemipristagarna, nämligen Yves Chauvin från Frankrike, som finns här ikväll. Här är han. Bonsoir, monsieur Chauvin. Comment allez-vous? Je vous remercie beaucoup, ça va très très bien. Qu'est-ce que vous avez pensé de cette cérémonie? C'est extraordinaire, quoi. Je pouvais pas imaginer ça, hein. Je vais faire la traduction. Alltså, Yves Chauvin säger att han tycker att det var en fantastisk cérémonie hittills. Quand je vous ai vu le mois passé, vous m'avez raconté que vous n'avez pas eu de contact avec vos collègues américains. Oui. Maintenant, vous les avez vus. Est-ce que vous avez discuté vos recherches? Non, pas beaucoup, parce que je connaissais parfaitement leurs recherches. On n'avait pas de problème de communication. Les publications, maintenant, servent de contact. On n'a plus besoin tellement de contacts humains qu'on a les contacts scientifiques. Alors, de quoi parlez-vous? Ah ben, de tout, de chimie, de n'importe quoi, oui, de tout, oui. Jag förhörde mig här om Yves Chauvin nu hade haft tillfälle att tala med sina amerikanska kollegor som han genom åren inte haft så mycket kontakt med, men, och om de möjligen hade diskuterat sina upptäckter, men det hade de inte. De talade heller om privata personliga angelägenheter, men också om kemi i allmänhet. Votre femme vous a dit déjà il y a 15 ans, elle est décédée maintenant, elle a dit que vous auriez le prix Nobel, mais vous ne l'avez pas cru. Non, bah évidemment, je ne pouvais pas la croire. Je lui ai dit, mais ce n'est pas possible, c'est une récompense trop grande pour moi. Et je ne sais pas comment ça se fait qu'elle avait cette intuition. Vous êtes content qu'elle vous l'a dit quand même? Oui, bien sûr. Je regrette infiniment que ce ne soit pas là, c'est épouvantable. Jo, Yves Chauvin berättar också att han beklagar att hans hustru som avled för 1,5 år sedan inte är här. Hon förutsåg nämligen att han skulle få Nobelpriset och detta redan för 15 år sedan. Men då ville han absolut inte tro henne. La semaine prochaine, vous avez avoir un discours à l'université de Stockholm, je crois? Non, j'ai un peu j'ai renoncé à la tournée des universités Göteborg, Lund et Stockholm parce que je suis un peu fatigué. Det är alltså så att Yves Chauvin kommer inte att hålla någon Nobelföreläsning på universitetet som det var tänkt så småningom här. Han tycker att han är trött. Men ikväll är det ju faktiskt bankett i Stockholms stadshus. Vous allez continuer cette soirée à l'hôtel de ville ici à Stockholm. Vous allez danser ce soir? Non, c'est plus de mon âge de danser, mais enfin ça fait rien, je vais participer aux réjouissances. Alors je vous remercie, je vous souhaite un très bon séjour ici à Stockholm et félicitations au prix aussi. Merci. Au revoir monsieur. Au revoir. Merci infiniment. Ja, Yves Chauvin sa alltså att han kommer att delta i banketten ikväll förstås i Stockholms stadshus, men han kommer inte att dansa. Han tycker inte att det hör till hans ålder riktigt. Då börjar denna sändning, denna prisutdelning, lida mot sitt slut. Och jag ska påminna om att fram till år 2005, ja, så har 758 individer fått Nobelpriset. 33 av dem har varit kvinnor hittills. Det blir alltså fortsatt fest ikväll från Stockholms stadshus. Det kommer vi förstås också att tv-sända. Det börjar klockan 19 i SVT 1. Nu återstår bara att tacka för uppmärksamheten och önska er en fortsatt trevlig kväll. Vi som arbetat här i Konserthuset i Stockholm tackar för oss. God kväll! Thank you.
Mm.